Vi tycker trä är ett väldigt bra material som nu börjar användas allt mer, och det ser vi positivt på. Vi tycker att det är bra att trä används. Det är ett av de få förnyelsebara material som finns. Vi har väldigt mycket skog i Sverige, så att vi ska också använda denna resurs. Och med den långsiktighet som vi behöver för ett mer hållbart klimat så är trä oslagbart. Vi tycker att man ska använda de material där man bara kan använda dem, då ska man göra det. Men annars att man ska använda mer trä än idag. Och jag hoppas det är en del kommuner som går före. Jag hoppas att fler inspireras av det och att man verkligen ser det fantastiska material som trä är. Så jag tror det kommunerna behöver göra det är att man behöver titta på de här goda exemplen när det har byggts fantastiskt i vissa kommuner i trä. Där man också ser hur naturligt det blir. I en park så är det ganska naturligt att kanske bygga ihop lite i trä. Om man vill bygga en skateplats där eller man vill bygga en lite större lekplats. Där trä också då liksom någonstans bara knyter an till närmiljön på ett väldigt fint sätt. Och jag hoppas att det skulle vara fler kommuner som skulle se värdet av att bygga mer i trä. Jag tror att det kommer vara mer trä i framtiden. Dels för att det är ett material som det går att bygga billigare, snabbare med. När vi också kommer förtäta, om man ska prata om den framtida staden, så behöver vi också kunna bygga ganska mycket tystare vad vi gör idag. Och som sagt, tiden också, och vi tittar på kostnaden. Och här är ju trä rakt igenom ett väldigt bra val. Så att jag tror på trä. Jag tror att träbyggandet, både när det gäller hus men också utemiljöer, har framtiden för sig.